är det tredje gången vi ses. Första gången vi sågs så pratade vi om atmosfären. Vad är det som gör att vi har en växthuseffekt här på jorden? Och andra gången vi sågs så pratade vi om vad som händer här på land. Hur kolet binds in till det som lever här på jorden. Och hur viktigt det är att det kolet som redan är inbundet under mark i kol och olja och gas. Hur viktigt det är att det blir kvar där nere för att behålla de kretsloppen som finns på vår jord. Idag, tredje gången, så är vi här vid vattnet. För vi ska prata lite om vad det har att göra med våra klimatförändringar här på jorden. Vi är här vid vattnet idag för det är faktiskt inte bara växter och djur som kan binda till sig det här koldioxidet och fånga upp kolet i atmosfären, utan det kan också vattnet. Vattnet har en fantastisk förmåga att binda sig med, eller blanda sig med koldioxidet och bilda kolsyra. Precis samma som du gör hemma om du har en sån här kolsyraapparat. Det du har i din tub, det är koldioxid som du sprutar ner i vattnet och så får du ett kolsyrat vatten. Samma sak händer med det här vattnet. När vi ökar koldioxidmängden i atmosfären så får vi också ett lite surare vatten. Och det ger också en lite surare livsmiljö för alla de växter och djur som finns i havet. Och vi har många växter och djur som behöver kalken. De behöver kalken för att bygga sina skal. Korallerna behöver kalken för att bygga upp sin stomme, sitt skelett. Så när haven binder in all den här koldioxiden och när koldioxidhalten ökar i atmosfären så blir också haven surare. En bra anledning till att tänka på att vi faktiskt måste jobba med det här med att minska våra utsläpp av växthusgaser. Det sura bryter ner kalken. Du har kanske själv provat att kalka av din kaffebryggare hemma, till exempel med ättika. Syran bryter ner kalken i vattnet. Precis samma sak händer i våra hav. Det är inte bara vattnet som kan binda in koldioxid. Utan precis som vi pratade om i förra filmen så binder ju allting som lever också in koldioxid. Och i vattnet finns ju stora mängder med växter och djur. Och de tar också in och binder in det här kolet. Och fördelen med det kolet som finns i havet bundet till växter och djur är att det stannar där väldigt mycket längre än det vi har på land. Så alla de växter och djuren som finns, både levande och döda i havet, kan hålla kolen bunden till sig i tusentals år. Så den här kolsänkan är jättevärdefull för oss och för oss att dämpa de klimatförändringarna som vi har just nu. Och för att göra det så gäller det ju att det som finns här ute, att det mår bra. Att både vattnet är rent så att växter och djur kan leva där i och också att det inte är för surt. Sen är det inte bara de här vatten eller fiskarna och växterna som växer i haven utan för oss som spelar roll. Vi har också de där områdena som finns i skiftet precis mellan hav och land. Till exempel de stora mangroveträsken. Vi kanske inte tänker på att de betyder så mycket för oss för vi har inga mangroveträsk här i Sverige. Men de är en enormt viktig resurs för många av fiskarna och de djur som är så centrala för att få havet att må bra. De är en barnkammare där ynglen kan växa sig stora för att sen komma ut i havet och kunna funka i de här ekosystemen som är så värdefulla för oss. Och vi vet faktiskt idag att mangroveträsken, de är mer hotade än våra regnskogar. Vi pratar väldigt mycket om att regnskogarna försvinner i en farlig fart, men vi vet att mangroveträsken försvinner ännu snabbare. Vi har inga mangroveträsk här i Sverige, men vi har sjögräsängar som funkar på samma sätt. Som är de där skyddade platserna där våra fiskar och djur kan få växa till i fred. Så det gäller att vi verkligen är rädda om de här haven som tjänar oss på så många olika sätt. Vad kan man då göra för att hjälpa de här livsmiljöerna som är så viktiga för oss? Ja, det vi vet när det gäller mangroveträsken det är att varför de försvinner är för att vi har ändrat våra matvanor ganska mycket. Och vi har blivit väldigt förtjusta i den stora jätteräkan som odlas i stora plantager på sydligare breddgrader. Och för att de ska funka de här plantagerna så är det allra bästa det att lägga de plantagerna just i mangroveträsken. Därför skövlar vi dem i mängder. Så låt bli de där jätteräkorna. Men om ni tvunget ska äta så finns det att få tag i certifierade räkor. Annat man kan göra är också att tänka på fisk överhuvudtaget när du köper det. Att du alltid köper certifierad fisk. För då ser du till att fisken faktiskt bidrar till att de här ekosystemen fungerar. Att fisken är fångad på sådant sätt så att vi inte tömmer någon sorts fisk eller tömmer något hav på fisk. För fisken är ju en viktig del av hela det här systemet.
Det finns olika sorters märkningar och det kan man googla vidare omkring. Det finns en som heter MSC, det finns kravmärkning och det finns också en som heter ASC. Jag tänkte vad havet kan göra för oss, inte bara vara en svalkande dag som den här utan också faktiskt hjälpa oss när det gäller klimatförändringarna. Men det gäller att vi är schyssta tillbaka. Se till att handla bra och schysst fisk och hjälp till att hålla havet så rent som vi bara kan. Tack så mycket, det här var sista filmen. Hoppas ni har fått lite inspiration och hoppas vi ses någon annanstans. Tack och hej!